Försvarsmaktens hemsida utsattes igår för en överbelastningsattack. Det uppger de själva i ett pressmeddelande. Men några detaljer får vi inte veta, åtminstone inte ännu. Sidan låg bara ner i 10 minuter och har inte påverkat Försvarsmaktens förmågor, enligt Peder Olsson som är deras kommunikationsdirektör. Däremot är det förstås väldigt allvarligt att någon lyckats attackera hemsidan. Hans Livong, forskare i marinteknik och docent i försvarssystem, tror att Nord Stream sprängdes från ytfartyg. I en intervju med Samhällsnytt säger han att han tror att utredningen kommer att ge oss en större förståelse, men att det inte är självklart att det kommer att kunna slås fast exakt vilka fartyg som var på plats. Man har trots allt slagit fast att det var ett sabotage, och Livong säger att det kan ha gått väldigt fort för gärningsmännen att placera ut sprängladdningarna. Han säger även att det är sannolikt att det inte kommer att gå till svensk domstol, då det inte är säkert att det finns tillräckligt med bevis, även om informationen skulle finnas där ute. Tusen tack för att ni har tittat. Vi syns imorgon.